Förra året brann McDonalds hen i Östersund. Istället för att begynna på en anställd var de inte bevara relationen till Jämtland med en ny och bättre restaurang på sommarplats. Och nu lät de oss få åkas hen. Så att man kan påminna varandra om att bevara en än värdefull del av Jämtland. Jämska. Hur är om du ser jämska som ett språk eller dialekt så är det en del av hockeyn man är. Jämska är minna och gemenskapen så länge man håller kvar och inte vår tyst. Därför har jag Tjejma Alav, Ecke Jönsson, Isak Tesselius, Emmy Karlsson, Tommy Andersson, Hanna Hallberg, Åsa Kvarngård, Jonathan Mixter, Åke Jonsson övat på och lärt med det här manuset för att det här inte ska bli sista gången du hör någon prata jämska. Klockers. Perfekt.